Hej och välkommen till Livs Mindfulness och till vårt andra avsnitt på vår meditationsserie med temat acceptans. Jag hoppas att du har haft en bra vecka ifall det är så att du gör den här temamånaden. I dagens meditation så kommer fokus ligga på att både som på förra avsnittet, att våga närma oss och vara med det svåra. Men idag är fokus också på tröst. Att trösta oss när vi möter det som är jobbigt. Jag skulle vilja påminna om de sakerna som jag tog upp i början av förra klippet. Men jag gör det lite mer kortfattat idag. Jag vill att du under dagens meditation har med dig både att när vi närmar oss smärta så är det normalt att de negativa känslorna ökar inledningsvis. Och att vi då känner ett starkt motstånd och en vilja att fly från obehaget. Var medveten om att det är en naturlig reaktion att känna det motståndet. Samtidigt vill jag att du också då har med dig att det är bara du som kan avgöra hur mycket du vågar utmana dig själv och hur mycket du kan stå ut med innan det blir allt för jobbigt. Så känner du ett starkt obehag, ökad ångest eller ett odefinierat obehag som du inte riktigt står ut med idag. Om det inte hjälper att gå och fokusera på din andning så vill jag att du pausar dagens meditation. Blir det för jobbigt så pausa meditationen. Se inte det som ett misslyckande på något sätt, utan då är det så. Då var det så idag. Så kan du se om du kan återgå till meditationen en annan dag eller en annan tid. Med det sagt så tycker jag att vi intar vår meditationsställning och så drar vi igång. Då kan du sätta dig eller lägga dig. Du väljer som vanligt precis hur du vill göra dagens meditation. Om det känns bekvämt för dig så kan du sluta dina ögon. Annars får du gärna fokusera på en punkt en bit framför dig på golvet. Om du sitter upp, tänk på att ha gärna hela din fot i underlaget. Kom en bit ifrån stolsryggen. Se om det är möjligt att ha en ståtlig hållning utan att spänna dig allt för mycket. Kom in med hakan lite så att nacken är upprätt och avslappnad. Känn efter var du har dina axlar. Kanske kan du sänka dem lite. Och så kan du ta några andetag helt i din egen takt. Och landa här och nu. Kan du känna dina fötter mot underlaget? Vandra vidare med benen upp till rumpan, höfterna. Vidare upp genom ryggen. Ut i armarna. Var har du dina händer just nu? Känn att de ligger tryggt mot din kropp eller underlaget. Vi går vidare till axlarna, nacken och huvudet. Och så för ett ögonblick, ta in hela kroppen där du sitter och bara känn den. Känn din andning i din kropp. Känn, var känner du ditt andetag bäst idag?
Kanske är det i näsan. I bröstet. Eller i magen strax nedanför naveln. Eller någon annanstans. Jag vill att du nu väljer den plats där du känner din andning bäst. Och så försöker du att följa några inandningar och utandningar helt i din egen takt vid den här punkten. Kanske svävar din uppmärksamhet iväg till någon kroppsförnimmelse, någon tanke. Se om det är möjligt att notera att det händer. Sen med vänlighet mot dig själv föra tillbaka din uppmärksamhet till din andning där du sitter. Och så följer du en andetag in och ut. Som att du släpper det som har hänt dig tidigare idag. Det du ska göra senare. Och bara landar in precis just här. Just nu. När du känner att du har hittat din grund så kan du med vänlighet och försiktighet om dig själv börja närma dig någonting som du har svårt att acceptera just nu. Någonting som väcker jobbiga känslor hos dig. Kanske är det något som har hänt nyligen. Kanske är det något som ligger längre tillbaka i tiden. Se om du kan ta fram det i ljuset och titta lite på det. Vara lite med det. Känna lite på det. Vad det som hände. Vilka personer är berörda. Vilka var med och inblandade. Vad får det dig att känna? Vad tycker du om det? Se om det är möjligt att tillåta dig att tänka alla tankar som dyker upp när du håller det här framför dig. Du ska just nu bara observera vad det väcker hos dig. Och då är allt, det finns allt är tillåtet. Det finns inga rätt och fel. Det är som det är för dig precis just nu. Påminna dig om att när vi närmar oss saker som väcker svåra känslor, starka känslor, så är det naturligt att vi känner att vi vill undkomma det som är jobbigt. Har du något sånt motstånd i dig just nu? Se om du kan notera det också. Med allt annat. Eller kanske känner du att du just nu behärskar situationen och kan vara med det svåra.
se om det är möjligt att precis på samma sätt som vi sätter etikett på ljud vi hör i andra meditationer, nu sätt etikett på känslor som dyker upp. Är det möjligt? Kanske går det ibland. Kanske är det svårare andra gånger. Låt det vara som det är och bara med nyfikenhet utforska hur det är för dig idag. Kanske reagerar din kropp kraftigt på känslorna som väcks. Låt det vara så, det är okej. Kanske spänner du dig. Kanske kommer det tårar. Kanske blir din andning mer grund. Mer kort. Tänk på att vi ska inte förändra någonting. Vi ska bara observera hur det är hos oss just nu. När vi är med det här svåra. Och blir det för jobbigt så vill jag återigen påminna om att det är helt okej att pausa meditationen. Du gör det som är bäst för dig. Alltid. Är det möjligt att låta allt vara som det är? Går det? Är det möjligt att känna så här starka och jobbiga känslor? Och bara vara med dem? Det är okej. Du är okej. Du är här. Du har rätt att känna precis så som du gör. Det är okej. Kanske har du behov av att lägga en hand mot ditt bröst. Vår hud är ett fantastiskt organ. Och beröring från oss själva, likt från andra, kan ibland vara en otrolig tröst. Så känner du att du behöver det nu, så lägg en hand någonstans på dig eller sänd lite värme till dig själv. Se om det är möjligt att visa lite omsorg mot dig själv precis just nu där du är. Kanske ge dig själv en tröstande tanke. Det är okej. Det går bra. Jag förstår att det här måste kännas svårt för dig just nu. Men du klarar det.
kan du återgå med ditt fokus, din uppmärksamhet på din andning och hur din andning och dina andetag känns i kroppen. Och så känner du några andetag i kroppen en stund. Kanske behöver du på nytt skanna igenom kroppen och se om du har någon spänning någonstans. Du kanske behöver lossa lite på. Se om det är möjligt. Följ din andning och var med din andning. Och så ger du dig själv ett stort tack för att du vågade vara med det svåra en stund här idag. Kanske lägger du båda dina händer på ditt bröst och tackar dig själv. Kan du lägga ner dina händer igen och ta tre lite djupare andetag innan du öppnar dina ögon och kommer tillbaka. Jag hoppas att du känner att den här meditationen gav dig någonting idag. Och precis som förra gången så är det så att vi nästa vecka kommer att fördjupa oss lite ytterligare i just acceptans. Du får jättegärna trycka på gilla-knappen om du tyckte om dagens meditation. Och glöm inte prenumerera om du inte redan gör det. Så ses vi igen om en vecka.